nummer 67, Lars Lundberg, som är Eldsvin. Nej, det är han inte. Han är ett varv efter. Det är Adam Renäf, som är 4, tror jag, Maria. Ja, Maria kommer försöka hålla ordning på det. Och här kommer ju Johan och Viktor också, som jag sagt. Det är ju... Just wanna-